Idag kommer det att handla om varför jag vill bojkotta julen trots att jag älskar den. Det kommer också att handla om vad jag tycker om min nya hårfärg. Och det kommer att handla om mycket, mycket annat. Häng bara med! Tja, tja, hallå, hallå och välkommen tillbaka till min kanal. Julen har nu passerat och jag har tänkt typ 3 gånger om dagen att nu ska jag spela in en video. Det har tagit flera dagar, men nu är jag äntligen tillbaka här och det känns faktiskt jättebra. Det är jättemycket stress inför jul och trots att jag har dragit ner så himla mycket saker varje jul. Jag kapar och kapar och kapar, så är det ändå asmycket att göra helt enkelt. Men nu är julen över, det är mellandagar och jag ser fram emot nyårsafton nu. Eftersom jag inte har några småbarn längre så är liksom, jag tycker att julen fokuserar mer till barnen. Men jag har alltid också tyckt väldigt mycket om julen själv. För jag tycker att det är en mysig högtid när det är liksom mycket levande ljus. Det är en speciell känsla. Det är väldigt mycket dofter. Mycket som liksom är barndomsminnen tycker jag. Och sen det här att familjen träffas fast man kanske inte träffas allihopa så ofta resten av året tillsammans. Så det tycker jag är jättemysigt. I år vart min jul lite så här berg- och dalbana innan. Först skulle alla barn komma, sen skulle inget barn komma, sen skulle något barn komma. Så att jag visste varken ut eller in. Men på dagen före julafton fick jag väl ett ganska tydligt besked om att alla barn utom, jag har ju 4 barn, alla barn utom 1 då skulle komma. För sonen skulle åka och bo på ett 4-stjärnigt fint hotell och äta god mat och bara njuta över julen. Han var tillbaka istället juldagen med sin flickvän och sambo, så de var här och fick i sig lite julmat i alla fall. Ja, de hade haft det jättebra, men jag hade inte de här på julafton alltså. Däremot hade jag mina barnbarn här och det är jättemysigt. De var inte här riktigt hela dagen för de skulle åka och fortsätta fira jul hos andra släktingar på eftermiddagen. Så att de var här på morgonen och större delen av dagen, men inte på kvällen. När man inte har småbarn själv så kan det vara, alltså man blir väldigt trött snabbt på att ha mycket barn omkring sig. Eller även om det bara är något barn. Till och med ett enda barn kan vara jättetufft. Och det är jätteroligt. Man ser verkligen fram emot det. Och det är jättemysigt att få om dem riktigt ordentligt. Speciellt på en sån högtid som julen. Då. Men när de åker så är man ofta ganska slut. Första hjälpen och lite... återhämtning innan man är på benen igen. Så var det till ganska stor del för mig i år. Det var jättekul att nästan alla barnen kom och barnbarnen kom. Och vi hade en jättemysig jul tillsammans. Och sen när alla åkte så bara gick luften ur mig helt. Och jag bara, okej, nu behöver jag lite konstgjord andning om jag ska komma igång igen. Någonting som jag funderade faktiskt på väldigt mycket den här julen. Som sagt var, jag har alltid tyckt väldigt mycket om jularna. Men jag började väl känna så att den här magin man kände som barn över julen, den har ju mattats ut. Och nu när jag precis här 2 dagar innan julafton faktiskt fyllde 35. Ja, det fyllde jag absolut inte. Jag fyllde 53. Så känner jag väl lite att den här magin börjar att försvinna. Och det är väldigt mycket så här joxande och kokande och pusslande med barn och barnbarn och hit och dit. Så om jag har möjlighet nästa år så tänker jag kanske bojkotta julen lite grann. Jag vet ju att barnen och barnbarnen klarar av att fira den så bra utan mig. Jag tror varken att det gör till eller från faktiskt. Så nästa år... Det är möjligt att jag hinner ändra mig till dess, men min plan just nu är att nästa år antingen resa utomlands eller kanske bara ta in på något lyxigt hotell och liksom ha spa ett dygn eller någonting. För att jag känner att jag har ägnat så väldigt många år till att stå och rulla de där köttbullarna och när barnen var mindre då tog jag i väldigt mycket mer. Som sagt, vad har jag dragit ner på
på saker och ting att göra, att de har måstena för varje år. Det är flera år nu sedan vi vuxna i familjen bestämde oss för att sluta köpa julklappar till varandra. Vi har de flesta år spelat ett sånt här julklappsspel som många andra, och sen har man köpt då kanske till en, eller man har köpt några lite mindre julklappar, men inte så här till varje person, utan vi har försökt att fokusera på barnen, och det tycker jag är det viktigaste runt julen. Julen är ändå barnens högtid. Och det tänker jag att det ska få fortsätta att vara. Men däremot så tänker jag att jag har gjort mitt. Jag har stått och rullat mina köttbullar. Jag har stressat runt i affärer. Handlat julklappar. Slagit in väldigt många och lackade jag mina julklappar också. Och det var verkligen overkill. Så det slutade med för väldigt många år sedan. Det är väldigt mycket. När barnen var små som sagt. Då satsade jag också på att städa. Jag började redan någon gång slut av november, början av december och liksom städa ugnen, göra rent fläktar, städa ur alla skåp i köket och bara göra rent där i och liksom rensa och städa upp och ställa i ordning och så vidare. Kolla vad man hade, liksom lite inventering. Och det var väldigt ofta jag bytte till julgardiner, stod och strök dem, tvättade de andra och sen skulle man börja om strax efter jul med att tvätta de gardinerna och de nytvättade då som man hade haft innan eller om man satt upp nya och skulle de strykas och hängas. Alltså det var verkligen heltidsjobb. Det jag kan tycka var väldigt skönt med det var liksom att när julen kom, det tråkiga med det hela var att man var helt slut. Men det sköna var att man verkligen hade gjort åtminstone en gång om året. Så hade man fått liksom, rensat verkligen ur allt. Ofta rensade jag ur garderober, bara både mina och barnens. Lundan för små kläder och hit och dit. Sen vet jag också att man storskrubbade i duschen. Man tvättade alla täcken, kuddar. Vad heter det? Överkast, alla såna här saker. Såna här prydnadskuddar som man hade i soffan och kanske på sängarna också. Gosedjuren, barnen, alltså det var verkligen, gud vilket förbaskat jobb det var. Jag vet att det var vissa år som jag typ tog ut en veckas semester innan, ett tag innan jul för att liksom verkligen hinna göra alla de här sakerna. Det här har jag verkligen inte satsat på sista åren. Jag har haft tur om jag har liksom rensat ur någon garderob. Det här året så rensade jag ur en hylla med byxor. Nu har vi flyttat hit relativt nyligen så att jag har ju ganska nyligen rensat ur bland alla mina kläder. Men det var en som jag kände så här, där behöver jag plocka ordning. Och helt plötsligt så låg liksom alla sommarkläder längst fram. Så jag har fått gräva för att komma åt vinterbyxor och sånt där. Så jag tänkte, nej, nu är det dags för sommarbyxorna att åka längst in, längst underst. Och sen sätta fram lite vinter och varmare byxor. Och de som passar bättre på vintern helt enkelt. Så det hann jag pyssla med nu innan julen. Ja, och sen så jag håller på att baka alla de möjliga saker för de åren. Nu liksom, det blir oftast bara knäck. I år var det lite pepparkakor och lussebullar. Jag hade köpt hem grejer till en till grej jag skulle baka. Men det blev helt enkelt inte av. Och lika glad är jag för det. För att det finns inte riktigt någon anledning att man tar ut sig så mycket. Om man inte känner liksom bara ett jättestort behov. För att en gång om året vill jag rensa ur det rejält. Och jag vill städa i varenda vrå. Ja, då kan det ju passa bra att göra det inför julen. Men som sagt, det är inte nödvändigt att man ska framförallt inte ta ut sig helt så att man är helt färdig och bara däckar i soffan på julafton klockan 3 liksom för att man är helt slut. Det avråder jag verkligen ifrån med det bestämdaste. Nej, man ska inte köra slut på sig själv. Men även då i år när jag har dragit ner så mycket, inte har några småbarn själv och inte haft det på ganska länge nu, så känner jag liksom att nej, det där liksom, det var lite mysigt på julafton. Det var jättekul att träffa barnbarnen framför allt, måste jag säga. Även barnen är förstås kul att de liksom kommer och hänger. Men det känns inte så magiskt och det känns inte så viktigt längre. Jag känner lite grann att min roll har spelat ut. Och jag känner väl inte kanske direkt att även om
Jag tror säkert att barnbarnen tycker också att det är kul att träffa mig och så. Men jag tror inte att de skulle må sämre av att göra det en vecka före eller efter jul. Jag tror inte det är jätteviktigt för dem att mormor finns där på just julafton. De har ju väldigt mycket andra släktingar som de är säkert glada att det är folk omkring dem helt enkelt. Så om ni inte hittar mig i ett varmt och soligt land till jul nästa år så är det inte omöjligt att jag tar in på något hotell eller ja, med något spa eller går och käkar en god middag på de få ställen som ändå finns öppna på julafton. Det är inte omöjligt och det skulle jag i så fall tycka var väldigt, väldigt nice. I år flydde min mamma julen. Hon åkte till min brors stuga och har varit där länge till typ veckan innan jul. Hon bara flydde från allt julstök. Hon och den lilla valpen Mara som var med i på en liten hörna i en video tidigare. När mamma och jag gjorde en video tillsammans. Ja, då var hon med. Och de har haft det fantastiskt skönt och är fortfarande kvar där. Jag vet faktiskt inte riktigt när man får hem henne, men det låter ju inte som att de kommer före nyår i alla fall. Så vi får se. Förra avsnittet så var ju min kompis Maria med och berättade om sin förlust av sitt barn. Gå gärna tillbaka och se den videon för att jag känner att den var väldigt starkt berörande. Och det är ett ämne som man kanske behöver lyfta ganska ofta för att det är väldigt många av oss som på ett eller annat sätt har råkat ut för det eller har någon väldigt närstående som har gjort det. Så därför tänker jag att det är en viktig historia att lyfta. Jag har ju lovat också att Maria ska komma som min sidekick och det finns fortfarande planer på det. Vi har lagt upp datum så troligen kommer ni få se mig tillsammans med Maria här framöver. Om du har något särskilt ämne som du vill att vi pratar om så får du jättegärna tipsa om det. Annars har vi naturligtvis en del ämnen som vi har redan planerat och pratat lite löst om att vi ska ta upp och prata om. Så det blir jätteintressant att se hur det blir. Jag tycker att det är jätteroligt att sitta så här och prata och ta upp saker som man tycker är viktigt eller roligt eller bara vardagligt. Men det är klart att det är jätteroligt att ha någon att bolla lite tankar och sådär med också. Så det ser jag fram emot. Jag har även fler personer som jag tror är på ingående att komma och delta på min kanal. Så det ska bli riktigt spännande faktiskt. Ja, som du säkert har sett så har jag färgat mitt hår. Tanken var för flera år sedan så färgade jag mitt hår mörkbrunt och sen så var det lite så här, nästan lite vinrött i det som jag trivdes väldigt bra och tyckte väldigt mycket om. Jag tycker det var jättesnyggt och det skulle jag göra. Men grejen är att jag har ju ganska ljust hår under och jag har ju dessutom väldigt grått hår nu för tiden också. Och det här gör att det blev inte så mörkt som jag hade hoppats. Det blev ganska ljust och först så tyckte jag att det var helt typ orange. Jag vaknade upp med en chock på morgonen. Först när jag hade gjort det, för då är det fortfarande lite fuktigt och sådär. Så att jag kände så här, kanske. Men sen på morgonen när jag vaknade fick jag en chock. Så jag bara skrek rakt ut. Bara, jag ser ut som en morot, det vill inte jag göra. Den här färgen passar säkert på många andra, men jag kände verkligen inte att det var min färg. Så jag skyndade mig, sprang iväg och köpte mörkbrun färg. Och sen så hann jag inte riktigt med och fixa det den dagen. Plus att jag tänkte så här att håret ska väl vila lite grann efteråt. Så att jag kände att jag borde kanske avvakta lite grann. Så jag gick till jobbet och träffade kunder. Och de kunder jag träffade, de var så här, wow, vilken härlig färg. Och det här måste du, vad fint det var liksom. Jag bara, nej, det var inte som jag hade tänkt. Jag hade redan köpt en ny färg så jag tänker färga över det här. Och då var det flera av de här kunderna som sa bara nej, det får du inte göra. Alltså ha kvar det i alla fall ett tag. Du kommer att vänja dig. Det är bara för att du är så ovan med att ha den här färgen. Så testa ha kvar det någon vecka liksom. Tänkte jag, ja men det är bra. Håret behöver ändå vila. Och sen kände jag mig ändå så här mer och mer bekväm i det. Så jag tänkte så här, men det kanske inte är jättetokigt ändå. Och sen så förutom då min äldsta dotter och min mamma. När de såg mig så de bara stirrade och så började de asgarva. De tyckte det var jättefult.
Nu säger de så här att ja, det ser bättre ut nu för färgen har väl gått ur lite. Det har den egentligen inte tror jag, utan det handlar nog mer om att de har vant sig vid den. Jag är fortfarande inne på att jag vill ha den där mörkbruna med lite typ vinröstaktig. Så jag tänker att när jag inte står ut med den här längre eller jag ska vänta kanske någon vecka till. Då ska jag färga det i den här mörkbruna färgen och sen när det har fått lagt sig lite och vilat lite så ska jag testa då och sätta in den här vinröda färgen. Ja, men just nu känner jag mig ganska okej med den här färgen. Men ja, framförallt vill jag vara tydlig med att jag inte färgat håret för att dölja mitt gråa. För faktum är att när jag började få mer och mer grått hår, jag fick faktiskt mina första gråa strån när jag var 30. Det är ganska ung tror jag. Men jag vet att det finns även andra som har fått det. Så efter det så tänkte jag liksom att jag började faktiskt tycka att det var riktigt snyggt. Och jag tycker det är väldigt snyggt med naturligt grått hår. Jag vet ju också att det har varit en trend där det har varit jättemod och jättemånga har gått och färgat håret grått. Liksom. Och det tycker jag också kan vara snyggt. Men jag tyckte att jag faktiskt passade i det. Så jag har gjort så här när jag var lite yngre så har jag alltid gjort kanske slingor eller blekt det på våren lite. Jag har ju ganska blont men ja, mellanblont kan man nog säga att jag har. Och det står på mitt pass om inte annat och där hade jag helt naturligt när jag gjorde det. Och då har jag liksom gjort lite slingor för att ljusa upp det på sommaren för att det bleks väldigt mycket på sommaren. Och då tycker jag att det är lite snyggt att ge lite så här tjuvstart på det. Och sen på vintrarna har jag oftast bara satt i någon toning eller hennar eller någonting inför vintern. Och gjort det mörkare helt enkelt. Jag har färgat håret mörkare på vintrarna eller höstarna. Men sen jag börjar få mer och mer grått hår så har jag slutat helt med det. Utan jag liksom bara har njutit av att jag har det här gråa håret och jag tycker jag är helt bekväm med det. Jag vet att det är jättemånga som liksom påpekar, bara, oj du har så grått, ska du inte färga det? Jag bara, nej det ska jag inte. Men i alla fall så anledningen till att jag har färgat det nu och kommer att sätta ytterligare någon färg i. Det är inte för att jag skäms över mitt gråa hår eller känner mig så gammal med det. Utan det handlar om den helt simpla grejen som många av oss kvinnor gör. Det är att man känner bara att det är dags att förändra sig lite. Så det är helt enkelt det jag kände att det var dags att göra någonting nytt med håret som jag inte har gjort på länge. Så därför färgade jag håret och därför kommer jag fortsätta ha det. Men jag skäms inte på något sätt över att ha blivit mer gråhårig utan tycker till och med att det är riktigt snyggt. Och ska jag vara helt ärlig så tycker jag nog kanske att jag passar allra bäst i mitt helt naturliga hår. Som är då en blandning mellan mellanblont och grått och blir gråare och gråare med för varje år helt enkelt. Men som sagt var ibland så vill jag bara göra något helt nytt, bara förändra utseendet för det är ganska intressant för folk som har bara känt den kanske några år innan man, alltså sedan den tiden man inte har på färgat hår eller jag inte har på färgat hår och så. När jag nu har gjort det så är det många som säger bara, gud du ser ut som en helt annan människa, jag känner inte igen dig. Och du vet att det blir en väldigt stark kontrast medan folk som har känt den väldigt länge och har sett den i olika hårfärger. De är så här bara, nej men gud vad snyggt att du har gjort det där igen eller mer på den nivån. Ja. Jag har absolut inga problem med åldrandet. Jag har fyllt 53 nu. Jag tycker att det låter asgammal. Jag kommer ihåg när man var så här 20 plus och någon sa att de var 50 plus. Då tänkte man ju så här. Okej, där är en som står med ena foten i graven. Alltså, ja, den här liksom som man kallar för åldersdiskriminering och sådär. Det tycker jag att jag har sett en hel del av. Men jag tycker också att jag ser i vissa situationer tycker jag att jag kan se att man har fått en mer pondus. Att man har får mer respekt från många personer på grund som jag tolkar. Som att det är på grund av åldern faktiskt. Men samtidigt så känner jag att det finns en åldersdiskriminering också. Och det finns mycket ifrågasättande. Och framförallt tycker jag som kvinna som börjar att bli en bit över 50.
att man inte tas alltid på lika stort allvar. Att det kan vara lite hånfull för att man kanske inte hänger med i alla svängar som är liksom det moderna just nu. Jag tycker att jag har varit bra att hänga med och så där i det mesta. Och jag känner att jag uppdaterar mig när det gäller nyheter. Man hör mycket från barnen. Alltså man uppdaterar sig på nya ord som kommer. Som inte har varit så vanliga. Eller ord helt enkelt som i den nya generationen får en annan betydelse. Än vad den hade för bara några år sedan. Eller när jag växte upp. Jag tycker att jag har det. Men samtidigt så är det ju så att man börjar bli äldre. Saker och ting upplever att man kanske behöver lite mer tid på sig. Man orkar inte riktigt det här jättesnabba som bara det ska bara hända och hända. Det händer saker och så vill man landa lite i det. Man vill tänka efter lite så här, ja, tänka över saker och ting som händer i ens liv. Och det tycker inte jag är fel och jag tycker inte det är konstigt. Och jag märker ju att många i den yngre generationen kan störa sig och haka upp sig på det. Till er vill jag bara säga att glöm inte att ni kommer att hamna där själv en dag. Och jag vet att många av er tycker att ni är så moderna och hippa och inne och har full koll på saker och ting. Och det har ni säkert över det som sker just nu. Men när ni blir 50 plus så kommer ni inte ha samma. Sen beror det på en. Alla har ju olika personligheter, man har ju olika umgänge, det är ju olika typer, alltså arbetskamrater i olika åldersgrupper, så vissa hänger ju med lite längre än andra. Medan andra blir typ gamla mycket fortare. Så är det ju helt klart, och sen beror det på vad man har för intressen och allting sånt också. Men generellt skulle jag ändå säga att det händer saker efter man har fyllt 50, oavsett hur hipp och cool och inne eller med i liksom det som händer i nuet du än är, så kommer du att halka lite på efterkälken, ja, framförallt efter 50. Man märker ofta av det tidigare än så. Mina barn, de håller ofta på att reta mig och det är ju lite halvt på skämt och så, men ibland kan jag ändå känna liksom att de är ganska oförstående. Jag hör många gånger från mina barn när man säger så här, ja men du tar lite lugnt, jag är faktiskt 50 plus liksom, att jag orkar inte hålla det där tempot. Och då kommer det ofta så här, ja men, och så tar de ett exempel på någon som är så här jättehurtig av sig för sin ålder, som också kanske är över 50. Det är inte jag. Jag menar, det finns ju, de flesta av oss kan ju hålla med om att Tina Turner är en sån här riktig krutgumma som verkligen inte har sett ut för sin ålder på väldigt, väldigt många år. Och hon har orkat stå på scenen och vara jätteaktiv där långt över den ålder de flesta artister faktiskt orkar det. Det finns också andra exempel på såna här riktiga, riktiga energiska hurtbullar som har klarat mycket mer än vad de flesta andra i liknande ålder har gjort. Men det betyder ju inte att vi alla är på samma sätt. Och det tror jag är viktigt att komma ihåg. Och det kan man ju själv känna lite grann när man har folk som är lite äldre än sig själv omkring sig. Jag minns ju att jag tyckte liksom att min farmor och farfar och mormor och morfar, att de var liksom väldigt gammelmodiga av sig och sådär. Och jag tänker efter så här att just klädstilsmässigt, där tror jag liksom att vi har kommit ifrån väldigt mycket det här med tantmode. Det är klart att det finns de som fortfarande klär sig på ett väldigt så kallat tantigt sätt eller gubbigt sätt. Men om man tänker liksom de som var i min ålder när jag var liten, det var mycket så här kappor, plisserade kjolar på kvinnorna, det var så här så kallad gubbkeps och så vidare. Det ser man ju väldigt sällan idag på folk som är i den åldern som jag är nu. Så att det händer ju saker mycket, det utvecklas mycket, det är förändringar. Jag tycker att många i min ålder och faktiskt mycket, mycket äldre än så också, att de fortfarande liksom klär sig relativt ungdomligt. Även om man vill kanske inte se en 50-plussare, även om de har kropp för det, kanske man inte vill se dem i så här korta magtröjor som typ alla Spice Girls eller någonting. Man ändrar ju sin klädstil efter det mode som är, men man kanske inte följer
mordet som gäller för 20-åringar. Förhoppningsvis inte, för jag tycker att det kan vara ganska patetiskt när man ser men personer i min egen ålder som känns väldigt mycket som så här 14 wannabe. Vem vill vara 14 lookalike när man är 50 plus? Inte jag i alla fall. Däremot, jag gillar med det här att det har förändrats där, liksom modet för äldre personer. Det är att man mycket mer får ha kvar sin egen stil, även om man har passerat en viss ålder. Att man får liksom ge uttryck. Ibland träffar man ju också människor som har en extremt personlig klädstil. Jag tycker att det kan vara väldigt kreativt och nöjsamt att se personer våga och kunna ha sin egen stil trots att man har passerat en viss ålder. Så det tycker jag är jättehärligt. Så det här med ålder, det är väldigt intressant och där tycker jag verkligen att man blir väldigt mycket mer ödmjuk med åldern. Man lär känna sig själv mycket bättre och man vågar ta för sig på rätt sätt. Och rätt sätt behöver verkligen inte vara ett ungdomligt sätt, så som ungdomar uppför sig, klär sig, pratar på det sättet de gör nu. Det behöver verkligen inte, att man har en ungdomlig stil behöver verkligen inte innebära att man följer efter deras mode och talesätt och allting det här. Utan att man kanske har kvar sin egen stil eller skapar en stil som passar, som man känner själv sig bekväm i för sin ålder. Och samtidigt som det kanske inte är det här gamla, mossiga som var, tror jag, vanligare förr. Jag börjar planera för det nya året. Det blir 2024. Jag kan säga att jag personligen har haft två riktigt, riktigt, riktigt dåliga år. Alltså det är nog de två av mina allra sämsta år i mitt vuxna liv i alla fall. Det har varit jättetufft på många sätt och ibland så har man bara känt för att kasta in handduken och ge upp hela skiten liksom. Men hur ger man upp livet? Jag tycker inte att man ska ge upp livet och jag tycker inte att det finns någon bra lösning på hur man ska ge upp livet heller. Så jag tänker att jag ska försöka ladda mig själv med goda energier, med positiva tankar. Inte för att bli en sån här sprulande människa som bara, livet är så underbart, livet är så underbart. Utan lite tvärtom, att liksom, livet suger, det gör det verkligen. Men vi måste ändå hitta de här guldkanten på tillvaron. Vi måste hitta de här små guldklimparna som gör att liksom livet ändå blir värt att leva. Ha det så himla bäst. Så ses vi snart. Glöm inte att hänga med. Om du inte prenumererar på min kanal så blir jag förstås jätteglad om du vill prenumerera. Subscribe på kanalen. Låt gärna den här lilla klockan vara på så kommer du att bli uppdaterad när jag kommer ut med nya videos. Och vill du inte bli störd av den så går det ändå att prenumerera och ta bort den lilla klockan. Vilket som gör mig jätteglad. Om du gillar innehållet i mina videos får du jättegärna trycka en liten tumme upp på den. Och jag blir alltid extra glad av en liten kommentar från dig. Ha det fint och ha ett riktigt gott slut så ses vi snart igen. Det kan hända att det hinns med någon fler video innan 2023 är slut. Och i andra fall så ses vi på andra sidan årsskiftet. Ha det bäst. Hej då.